Det rullar. Ja, men berätta Jonas, du är då ambassadör för Kick It Out som då är en antirasistisk pryl runt fotbollen här i England. Varför och vad handlar det om egentligen? Nej, men det handlar just att lägga vikt och belysa att fortfarande rasism är ett stort problem i samhället och i fotbollen. För mig är det obegripligt att det fortfarande är det 2010. Att man fortfarande dömer och ser skillnad på folk bara genom religion och hudfärg. Sen tror jag att fotbollen ligger ändå i framkant där, just som vi sa, som samhällsinstitutioner och fenomen. Det finns inget, i alla fall i det engelska samhället tror jag, som integrerar folk och för folk samman på samma sätt som fotbollen gör. Och den här Kick Out Racism-kampanjen är väl ja, mycket att i mycket media då, givetvis, att man hatar och belyser det i media och i olika sammanhang. Man är ute på skolor, framförallt med andra fotbollsspelare och folk kring fotbollen och prata om det och svara på frågor och engagera sig liksom. Man bryr sig. Du är uppvuxen i ett Landskrona som har vissa integrationsproblem. Hur har det påverkat din syn på de här frågorna? Ja, men det är absolut. Jag har väl verkligen format mig, tror jag, som människa just uppväxten i Landskrona, att Skåne i allmänhet, Malmö, Landskrona, att där är problem, men att invandrare ofta får bära hundar för de problemen, och i Landskrona då framförallt så har det alltid varit en stad med sociala problem sen 70-80-talet liksom, så det är inget nytt fenomen. Sen varven la ner. Varven, precis. Det är den stora orsaken till festen blev arbetslösa i Landskrona. Och den rollen Landskrona Boys då spelar Landskrona just för integrationen är fantastiskt viktig. Där känner man som när man växte upp att man hade... just möte är det viktiga, tror jag. Och det är segregerat i Landskrona på sätt och vis att just bostadssituationen. Att många invandrare bor i förorter och segregerat liksom. Och då Boys var en fantastisk plats, eller är en fantastisk plats för just det mötet mellan etniska svenskar och invandrare. Så där fick man många kompisar från hela världen. Och det känner jag nu liksom, när man spelar i West Bromwich, ett lag med 20 olika nationaliteter, tror jag. Det är de sakerna man jag uppskattar mest i alla fall. Att just få spela ett lag med så många människor från alla världens hörn liksom, och ta till sig och lära av deras perspektiv på livet. Och plocka upp musiktips från Diomanse Kamara. Ja, precis. Alltså det är en rolig biprodukt av att spela utomlands.